men du får det bra. Ja, du är med, du är med. Okej. Hej, hej. Här då. Jag kommer på mig Sampes video, va? Han ringde mig på Snap. Nej men tjena fan, är det inga folk på Snapchat eller? Ja fan, jag kommer rätt fan. Take a seat fan. Ja, tänkte ringa lite folk på Snapchat. Fram med mobilen. Så kör vi igång fan. Nej men hallå gott folk, då tänkte jag att vi ringer lite folk på Snapchat idag. Och det var väldigt eftertraktat, efterfrågat kanske man säger. Så jag tänkte att idag ringer vi folk på Snapchat igen. Vi gör en del 2 helt enkelt, så lämna like nu. För jag vet att många av er vill se det här. Lämna en fet tumme upp, du som kollar på det. Just du som kollar på det, lämna en fet tumme upp, okej, bra. Så jag öppnar upp min Snapchat nu, jag har inte den öppen hela tiden. Jag säger bara att mina vänner kan kontakta mig, skitsamma. Så jag hade tänkt att ringa lite folk på Snapchat. Men det var lökigt att ligga här nu. Nej, fuck det här, vi gör så där. Tar vi gaming kärn, vi tar Arossi. Sitter bara så här istället. Really, really nice fan. Okej, okay. Så idag och tolv tänkte jag ringa lite folk på Snapchat. Vi får se hur det blir nu. Nu har jag över 1000 pers på Snapchat. Och förra videon så hade jag typ, vad det då? Då hade jag kanske 700 någonting. Men så vi har fått några till. Men det är fan en del, det är en hel del som har skrivit där. Vi ringer här snabben. Pennygate, vi ringer Pennygate. Nu kör vi. Så tycker jag att man tar och svarar också. Nähä, han vill inte prata. Vi ringer till en annan. Twix Arts ringer vi någonting. Ska jag bli dissad den här gången också? Vad fan? Nej men då lägger jag av med den här dissen. Jag lägger av. Halla på mig. Mobbela på mig. Vi ringer igen. Mobbel, du ska svara. Hallå? Hallå? Tja. Vad fan, du la på mig? Ja men alltså, jag trodde jag råkade ringa dig så jag vill inte bli blockad så jag bara la på dig. Fan, varför skulle jag blocka? Ja men du blockade ju sådana som ringde i streamen. Ja men det var ju då var jag på dåligt humör liksom. Jaha. Men alltså jag öppnade min Snap liksom nu. Ja. För att jag tänkte räcka en video liksom. Jaha du. Så, men vad fan, fan nice, vad händer då? Nej, jag kör lite arena här. Nice. Vad är det för rank då på CS? Eller, jag spelar ju med dig, du vet Moberg. Jag har ju varit med dig 2 gånger, en gång med Jesper och sen i streaming av. Jesper? Ja, Jesper Partisien. Jaha, var det vi som lirade? Ja. Fy fan, ja det var ju du, det var ju King. Ja. Fan nice, men vill du säga någonting till YouTube? Nej. Jo. Vad ska jag säga då? Säg typ, jag vet inte. Säg något så här riktigt nice så kommer få alla att garva. Dra ett skämt liksom. Nej alltså jag har inget. Ja men sök på Google så här nice skämt på YouTube typ. jag har inget. Du har inget. Men säg typ så här. Säg typ vad fan ska vi ta? Ja. Mm. Nej för fan vad stelt det blev. Va? Jag försöker hitta på en bra grej du ska säga här så du så folk kommer skratta åt dig på YouTube. Nej men vi lägger på istället. Ja, du är med. Okej. Okay. Hej. Här då. Jag kommer på mig Sampes video, va? Han ringde mig på Snap. Jag måste spamma Malte. Han har inte lagt på. Där kom han. Åh herregud. Han glömde lägga på. Men jag la på. Men båda måste lägga på för att samtalet ska ändas. Men han la aldrig på. Jag la ut på Twitter precis att jag skulle spela in en video. Att jag ringer folk på Snapchat. Och att ni skulle svara när jag ringer. Men ingen svarar ju. Här, Fille ringer vi. Fille, my man. Svara nu för fan. Kom igen nu Fille. Intressant. Ring igen, skriver han Twix Arts. Okej, nu kör vi. Han kommer svara. Ja, tja. Ja, tja. Har du cam? Nej. Jo, det har du. Ska jag sätta på den? Ja. Spelar du in? Nej. Jag har inget att göra, jag bara sitter och chillar med polare. Okej, vad ska jag göra nu? Ja, just det.
Vad gör du för något då? Jag har ingenting. Nej. Ska jag räcka? Ja. Okej, här, men säg någonting till YouTube då. Okej, hej YouTube. Du är king, du är king, du är king. Va? Alltså du är legend, du är kingen nummer ett. Okej. Ja. Tror du skulle bli glad? Ja, jag är glad. Ha. Det är ju kul att vara legend. Han gillar inte att vara king. Vem vill inte vara king? Alltså va? Jag drar på mig en kepa som är legit. Jag tror den är typ, måste fan vara 10 år gammal. Köpte min brorsa i Grekland för typ 10 år sedan. Tja, vi ringer Gurra. Gurra, svara nu för fan. Kom igen Gurra. Gurra! Nu skriver den där snubben, han som jag snackar med. Gurra svarar inte, okej. Okay. Jag missade, okej. Okay, Fille. Fille, svara nu för fan. Tjenare! Tja. Vad händer? Vad fan, alltså är det du som ringer för det riktigt? Nej, det är inte jag, det är min brorsa bara. Fan vad coolt. Nej, han är inte alls cool. Han är inte alls cool. Men nej, jag ska bara. Nej, men det är Samuel vet var. Ja, nice. Ja, för fan. Men King Ring, alltså det, men ja, vill du hälsa till någon till tuben eller? Nej, jag tror inte någon särskild, men fan, det var nice att du ringde alltså. Ja, fan. Du är kingen alltså. Ja, du med. Tack. Alltså jag ringde, jag snackade med en grabb innan och jag sa att han var king och han blev typ ledsen. Va? Jag trodde alla ville vara king liksom. Ja, det är klart man vill vara king. Hallå, vad fan. Ja, men fan. Ha det bra. Ranka global. Ja, tja. Filla my man alltså. Vilken jävla lägge alltså. Hoppas du får en bra dag sen. Tack, detsamma. Svarar jag. That moment man missar när Sampe ringer. Amen. Vi ringer Matte my man alltså. Let's go. Matte dissar mig. Matte, varför dissar du mig? Jag trodde vi var vänner. Du brukar aldrig dissa mig, Matte. Alltid när jag skickar någonting till dig, då svarar du på en gång. Alltid när jag ringer dig, då svarar du på en gång. Men nu dissar du mig. Vi ringer någon som heter Linus. Linus, the one and only. Han vill inte svara. Ringer vi någon Sebastian, han sa att jag skulle ringa honom. Så vi ringer Sebbe. Han skrev precis nu att jag skulle ringa honom. Han svarar inte. Hallå? Hallå? Tja. Tja. Tjenare, kingen. Tjenare, kingen. Fan, jag skulle ringa dig, sa du. Ja. Hej, YouTube. Fan, sätt på cam. Nej, tack. Va? Va fan, du måste visa ditt fina ansikte för YouTube. Nej. Nej, okej. Okay. Nej, men vad händer då? Jag vet inte. Jag är ute. Ja, alltså, är det Pokémon Go, eller? Nej, eller lite. Jaha. Jag trodde folk hade slutat spela det. Ja, men god jul på dig. God jul på dig. Ja, god jul. Glad påsk. Glad påsk. Hej, hej. Det där var cringe. Vidgren 03 ringer vi då. Vidgren 03 svar nu. Hallå? Tjena. Tjenare, kingen. Ja. Vad händer? Jag är ute i stan just nu och kör Pokémon. Åh, fy fan vad nice. Har du någon nice Pokémon då? Nej, inte så mycket. Jag är inte bra. Ja, du kan ju fuska på det. Så här, du sitter hemma vid datorn. Slipper du gå ut? Ja, jag har sett det. Är det någonting du vill göra liksom? Nej, jag kör nog heller legit. Ja, det där är bra, det där är bra, det gillar jag. Men fan, du har ingenting du vill säga till YouTuber, jag sitter ju och räcker liksom. Jaha, först vill jag bara säga att ni kan följa mig på Instagram, jag heter Samuel Vidgren. Ja, det är typ allt. Det var allt, men du sa för det första liksom, så du hade väl andra grejer att säga? Det är inte så att jag är king eller någonting. Du är king. Jag är king alltså. Ja. Åh, fy fan vad nice. Tack så mycket, du också king. Ja, jag börjar kolla på dina streams mycket nu. Åh, fy fan vad nice. Är de bra eller? Ja då. Ja, du får ha det så bra. Ja, fan du med alltså. Fan, hitta bra Pokémons nu och ranka global. Ja. Mm. Ja. Ciao. Det är någonting med det här som gör så det blir väldigt cringe, väldigt stelt. Vad kan grejen vara liksom? Ja, kingen. Kingen! Hej, hej. Åh, vilken jävla... Det är Kringels.
Är det gott? Ska vi spela en sång? Ja, nu kör vi. Lyssna. Ja, det är bra. Jag tror alla sitter och applåderar just nu. Kanske inte ens på kockan. Jag ska bara säga en sak till alla dina subs. Ja. Att om det är en polis som kollar på den här videon, Sampe vet vad har en trimma moppe. God folk, jag tycker vi avslutar videon här. Men om du tyckte det var bra, glöm inte att lämna en fet tumme upp. Och prenumerera på kanalen om ni vill se fler sådana videos. Och bara andra nice videos. Vi är väldigt nära 20k subs nu, så prenumerera på kanalen om ni inte gör det. Och dela min kanal till era vänner och be dem att subscriba. Så når vi 20k subs väldigt snabbt. Och då kommer en fet video, kan jag lova er. Så ja, det kommer bli skitnice länket. Och glöm inte att alltså, kommentera roliga saker jag kan alltså, säga till folk när jag ringer nästa gång. För jag kollade på gamla videon och det var inte jättemånga som skrev såhär roliga saker. Ni ska bara, alltså det var mycket såhär konstiga grejer bara. Men skriv roliga saker jag kan liksom säga till folk när jag ringer nästa gång. Min Snapchat finns i beskrivningen och min Instagram och min Twitter finns också i beskrivningen. Följ alla dem, det är skitnice. Annars hörs vi och syns i nästa video. Peace!